Nej, jävla Alice. Hon syns knappt i bild. Nej, hon behövs inte. Okej. Okay. Jag ska färga mitt hår. Som ni ser har jag en liten slinga här. Men den har börjat försvinna. Man ser inte lite. Men hon ska färga mitt hår med hårspray. Fråga inte om mitt hår. Fråga inte hur jag ser ut. Utan hon har också färgat sitt hår lite så här ombre. Lite. Men hon ska göra 3 kilometer. Oj. Och då kommer jag göra en så här, fylla på den här. Jag kommer göra en här bak. Och sen en här. Och nu har inte jag kunnat hår. Då får du borsta håret nu. Ja, och nu får du snacka med dem. Okej. Okay. Vi kommer använda oss av den här hårfärgen. Säg vart man köper och så. Man kan köpa den på Panduro. The hair color longer. L N Spiegel. Ja. Ska jag göra på det? Är det ny? Och det är sån här som går ut efter ett tag. Ja. Men då är det bara så på nytt. För att jag kommer ändra. Jag kommer ändra namn på min kanal. För jag gillar inte den namn jag har. Jag ska byta namn till Isabel Varg. Så är det här. Det är Varg. Så gick jag. Aj, det där gick ont. Men gud vad du verkligen drog igenom. Du typ, Nej, gör du? Vad håller du på med? Borsta hår. Men alltså, du dödade mig. Sex. Du dödade mig. Nej, sluta. Vi behöver inte borsta med det här. Sluta. Men sluta! Så. Så kan du också sluta döda. Sluta döda. Här kan vi ta bort på din. Det är lite rosa på mig, nej. Ja, det gör. Man kanske inte ser det. Då kommer vi använda av folie. Vi kommer använda oss av folie. Och det, nu får jag se hur det ser ut. När man färger med sån här färg, då liksom kittlar det i ryggraden. Så. Och jag kommer börja med att få hålla. Ja, men vad gör du? Jag kommer börja med att öppna den här. Vad gör du? Jag ska hålla i. Vad har du gjort? Jag bara, håller du på med din lilla fisk? Ja. Så. Och då håller jag så här. Så här. Och då börjar man att sprida här uppe. Och det blir ungefär så där också. Så. Kommer ni inte höra? Jag sprider lite här också. Mot hårbotten, ja. Alice, jag tror jag bara vill ha 2. Varför? Jag vet inte. Nej, vi har 3. Och så när man kör det här, då flyttar man ner det. Ifall jag inte blir nöjd kan jag duscha. Så får jag färga om. Så, och flyttar man ner mer. Så. Peace. Nu har hon en rosa sling där. Och den kommer vi massera in. Alltså vi kommer ta in den i. Har du färgat under också? Ja. Det blir färgat under automatiskt. Och gud. Så vi kan... Alice, jag tror jag bara vill ha 2. 2? Varför? Jag vill ha en där och en där. Okej. Okay. Jag vill inte ha den bak. Det ser inte så mycket ut. Okej. Vi kommer bara ta in det här lite. Den kommer ihop just den här delen. Trycka ihop den. Nu måste jag sitta still i 5 minuter. Så, vad ska jag göra med tiden? Färga andra delen. Och då måste du vända dig då. Och jag måste sitta med ryggen mer folie. Och sen sitta med ryggen mot. Så. Okej. Annars kommer det inte bra. Vi ser om det är bra för den.
Du kan ju snabbt, men inte hårt. Så. Så. Okej, min dröm är att hon ska få rosa och se om jag kan få in hennes hår rosa. Hela håret. Jag vill inte. Nej, exakt. Det är därför det fyller. Någon gång kommer jag testa det. Brukar ni hitta? Nej, så någon gång kommer jag testa det. Och då kommer jag göra det för dig. Någon Halloween eller så. Någon skrad. Något sånt. Mm. Då kommer jag. Du får gå ut så här. Men jag kan inte göra något. Jag ser inget. Det är fogen. Du måste vända dig ner hitåt. Wow. Vända. Bak. Nu får du leka med mitt hår. Mm. Jag brukar aldrig få det annars. Nej. Jag vet inte, jag satt mig rakt i ryggen. Så jag måste skicka här lite. Oh. Det är han. Nu kikar jag dig i graden. Grejen med att jag tror att sån här färg kan räknas som graffiti. Har du graffiti i hår? Schysst. Jag kuppar ju på det. På vissa ställen. Ja. Okej. Bra. Tack. Hej. Så. Och nu ska jag bara... Det ser ut som en liten... Jag ser ut som en färgård och vattigt. Mamma! Eller ser ut som mamma, vi slog en tvåslinga på mig. Ja, cool mannen, mamma. Nu vill jag bara... Är inte den här klar? Nej, jo. Okej. Okay. Nu kommer jag dra ut här. Eller kommer vi se det här. Resultatet. Vad sägs om att vi... Visar resultatet? Ja. Coolt. Som hon sa det där gjorde förut. Ja. Men som den här skrivningen är så. Tyckte du fan det är coolt? Nu ska vi bara vänta med några. Och då kan vi... Kamma inte hår. Om du inte rör så kommer det här bli jättebra. Sitter där och typ gråter för att det är så ont. Nej, alltså det räcker. Okej, det räcker nu. Ja. Det räcker. Ser ni den här hårvarsen blir liksom rosa? Och det ska vara vit där. Samma sak när du färgade ditt hår om du, då blir det svart. Okej, nu väljer vi. Vill ni se hur det ser ut på papperen? Ja, får de se. Ja. Rosa papper. Ja, helt, alltså. Det är mycket mörkare. Eller så här.
I verkligheten så går jag ut som att det var så ljus i kameran. I verkligheten är det verkligen jätte... Jag vet inte för att vi har så dåligt ljus här. Mm. Ja, nu får vi köra på andra sidan framme. Ja, så är det dem igen. Alice, jag gör så hårt nu för det är ont. Det är för snabbt men inte hårt. Cooling! Och se vad jag gör för mig. Och se. Nu gjorde du det här utan handskar. Ja, så är det helt färre om händerna. Så du får inte röra handen. Du får inte röra. Ja, men lägg av då! Lägg av! Vänta, vi ska bara... Det är så hårt! Får jag bara göra här? Aha. Så, där. Nej, ni ska ju inte på kameran. Nej, nu lägger du av. Jag bara, nej, nu lägger du av. Alice, lägg av nu. Alltså. Så här var resultatet. Det här var resultatet. Jag kan föra lite, men du kan visa lite klippbilder. Där, så att där det är bättre ljus kanske. Ska vi? Oj, nu har ni, ser ni väldigt dåligt här. Snyggt. Snyggt. Wow. Alltså jag, man kan verkligen se hur jag skulle kunna se ut med helt rosa hår. Framifrån. Men jag tycker inte att jag skulle se så snygg ut idag. Ser ni? Sådär. Goodbye. Hejdå. Ja, tack för den här videon. Ja, tack för att, oj, tack för att ni tittade. Så ses vi. Det gråter jag inte. Hejdå. Hejdå.